Hej och välkommen till veckointervju med EU-parlamentariker Nils Torvalds. Vi ska idag diskutera händelser som har varit, eller frågor som har varit aktuella under veckans gång. Till att börja med, FN ordnade tidigare i veckan ett klimattoppmöte i New York där stats- och regeringschefer deltog. Nils Torvalds, som medlem i Europaparlamentets miljöutskott, hur kommenterar du på det här mötet? Det är faktiskt intressant. Vi var ganska oroliga för några veckor sedan över att det kanske skulle gå på det sättet att toppmötet i New York skulle ha för få ledande politiker, för få statsöverhuvuden, för få statsministrar. Och så visade det sig att det egentligen var ganska välbesökt. Det finns några som saknades där, Kina var inte med och så vidare, så det finns problem. Men den allmänna bedömningen handlar väl om att mötet i New York faktiskt nu försöker dra upp några riktlinjer med vilka man kunde gå vidare till det kommande mötet i Lima, och från Lima ska man gå vidare till Paris. För att vi ska klara de utmaningarna som vi har framför oss i frågan om miljö och det där, och därmed relaterade frågor, så behöver vi nu en ganska medveten linje. Det är 13 månader kvar till Parismöte, eller knappt 14 månader kvar till Parismöte. För att vi ska få allt så att säga i rätt riktning, så behöver vi ett klart ställningstagande från New York. Tycker du annars att man satsar tillräckligt på miljöfrågorna? Bland annat Junckers kommission har kritiserats för att inte riktigt prioritera de här typen av frågorna. Det här är någonting som vi kommer att behandla under nästa vecka när vi går igenom de olika kandidaterna för kommissionärsposterna. Vi är ganska oroliga för två saker. Vi har haft en jätteambitiös och trevlig miljö- och energikommissionär. Om det nu blir en människa som så att säga har fått miljöfrågan mer eller mindre som ett litet bihang, så kan det hända att det här landar fel. Därför är vi intresserade av två saker. Det är att viceordförarna faktiskt håller i miljöfrågorna det där, och driver dem. Det är att Juncker också tar sitt ansvar, och det är att det inte finns hemskt mycket skrivet om miljö är lite oroväckande. Så att nu krävs det av parlamentet att det är vi som slår fast reglerna och visar på hur nödvändigt det är att vi har klara regler i frågan om hur Europaparlamentet, hur EU överhuvudtaget sköter miljöfrågor. Och så över till den sista frågan som även denna blev inspirerad av miljötemat. Du är som känt rapportör för det så kallade ILUC-direktivet eller biobränsledirektivet. Hur framskrider arbetet med lagförslaget? Var befinner ni er nu? Vi befinner oss än så länge i den situationen att vi försöker förstå var de andra politiska grupperingarna står, var de så kallade skuggorna. Jag är alltså huvudrapportör, men det finns skuggrapportörer från alla de andra politiska grupperna. Vi måste se var de står. Det vi behöver är ett klart ställningstagande i det där i utskottet. Det utgående från det ställningstagande så ska vi förhandla med rådet. Nu försöker vi alltså förstå var de olika partierna, var de olika grupperingarna står. Vi försöker också förstå på vilken punkt rådet är kapabelt att ge efter. Vi försöker också förstå på vilket sätt vi ska ställa kraven på lite längre sikt. Det som inte har gjort oss speciellt lyckliga är att rådet inte vill komma ut med några klara målsättningar för 2030. För industrin och för vår framtid är det här problematiskt. Därför att för att göra investeringarna så måste man kunna se framåt. För att vi ska kunna slå fast målsättningar så behöver vi också kommissionens beslutsamhet. Så att själv har vi satt oss så att målet så högt det bara går att ställa. Vi vill åstadkomma någonting som faktiskt förändrar förhållandena. För Europa är det här desto oerhört viktigt. En stor del av teknologin som handlar om andra och tredje generationens hållbara bränslen, som alltså inte släpper ut växthusgaser. En stor del av teknologin på det här området är europeisk. Men investeringar går nu åt fel håll utanför Europa. Vi behöver investeringarna i Europa för att klara miljön och för att klara sysselsättningen. Här finns alltså en stor utmaning som jag håller i.
Sen måste jag avsluta det hela med att en del av de som brukar titta på de här intervjuerna kanske nu frågar sig att varför är Torvalds så här uppstassad där med kostym och det där och slips och det ena med det andra. Jag har varit ordförande för en konferens som handlar om vetenskap, politik och demokrati och det där, och i den egenskapen har jag varit tvungen att lite så att säga satsa på också hur jag ser ut i det sammanhanget. Ja, du ser hemskt stilig ut. Och tack för den här intervjun och vi ses nästa vecka. Tack.